Håkan här. När jag träffar människor som inte tror så säger de ändå att de tror på något. Så måste det nog vara, eftersom tron och hoppet och kärleken hör samman. Och ingen kan leva utan tro, hopp eller kärlek. Men sen är det en annan sak när vi väl börjar tala om tro, hopp och kärlek och om vad det innebär. Hur får vi till exempel tron, hoppet eller kärleken? Ligger det latent hos oss människor? Eller kommer de till oss utifrån? Det är en filosofisk fråga, men i den här bibelskolan online så talar vi om tron, hoppet och kärleken utifrån ett bibliskt perspektiv. Först behöver vi reda ut begreppen något. När vi talar om tron i bibelteologisk mening så talar vi om fides qua eller fides quae. Det är latin och latin är kyrkans språk. Det förra fides qua, det handlar om det faktum att alla människor tror. Tron är så att säga något subjektivt, det är en mänsklig förmåga. Det andra begreppet, fides quae, det syftar på tron sådan som den är formulerad i den kristna trosläran. En kristen människa tror på den kristna trosläran, skulle man kunna säga. Både tron som förmåga och tron som objekt behöver finnas på plats. Vi mår bra av att veta vad eller vem vi tror på och varför. I vår tid så händer allt för ofta att människor överskattar eller underskattar den egna tron, fides qua, samtidigt som de överskattar eller underskattar vad eller vem de tror på. När vi nu har gjort klart att skilja mellan tro och tro så behöver vi också reda ut ytterligare några begrepp. När den kristna tron ska förklaras och beskrivas finns det sånt som alla människor kan tro på. Och så finns det sånt som bara trons människor kan tro på. Vi talar om den naturliga teologin och vi talar om uppenbarelsens teologi. Den förra, den naturliga teologin, det är sånt som alla människor kan förstå, och det senare, uppenbarelsens teologi, är sånt som bara de kristna kan förstå. Den människa som saknar den kristna tron på Jesus Kristus och som inte har del av den heliga ande kan ju omöjligen bejaka tron på Gud som treenig, på jungfrufödseln, att Jesus är sann människa, sann Gud, eller förstå vad vi kallar för mysterierna eller sakramenten. Det är framförallt de där uppenbarelserna som behöver sättas på pränt för att inte försvinna ur medvetandet. Den kristna trosläran var i stort sett färdigformulerad lagom till att kyrkan blev statskyrka i början på 300-talet efter Kristus, tack och lov. Men när århundrade läggs till århundrade så dyker nya filosofier upp. För att trosläran ska hållas levande och verksam så behöver den därför formuleras på nytt och på nytt. Och utmaningen blir att hålla fast vid Jesu lära och apostlarnas undervisning. Kyrkan har 3 stycken allmänneliga eller katolska, som det heter på latin, trosbekännelser. Den första låg färdig på 200-talet. Den kallas för den apostoliska trosbekännelsen. Den används i de flesta kristna gudstjänster. Ibland används den andra, den nicenska trosbekännelsen. Den är något utförligare och den antogs på ett kyrkomöte år 381 i Konstantinopel. Dessa båda samstämmiga dokument är resultatet av apostlarnas undervisning. När
apostlarnas undervisning konfronterades med olika slag av villfarelser och motkrafter, så skrevs den essenska trosbekännelsen ner. Den tredje bekännelsen kallas för den athanasianska trosbekännelsen. Den är uppkallad efter en biskop som hette Athanasianus, men den är så omfattande att den sällan eller aldrig används i någon gudstjänst. Det är inte någon hemlighet att senare tillkomna dogmer diskuteras än idag. De kan handla om jungfru Maria, hennes himmelsfärd, hennes syndfrihet eller hur vi ska praktisera det kristna dopet. Nya dogmer som handlar om prästämbetet, om äktenskapet eller vår relation till andra religioner. Kort sagt, allt mellan himmel och jord. Därför så är det desto viktigare att lära känna Jesus Kristus på ett personligt sätt och att hålla fast vid apostlarnas undervisning. Under de senaste 1000 åren så har kyrkan fått ett stort antal kyrkor och samfund. De riktigt stora traditionerna är väl 3 stycken. Det är de ortodoxa, de romersk-katolska och de protestantiska kyrkorna. Inom de här olika traditionerna så har man försökt att uppdatera den kristna tron och så har man låtit trycka sina bekännelser. Jag vill särskilt nämna den romersk-katolska kyrkans katekes som svarar på de flesta frågor. Och för all del även den lutherska augsburgska bekännelsen, den som vi kallar för Confessio Augustana. Den har för övrigt nyligen nyöversatts och år 2018 kommit ut i nytt tryck på svenska. Samtalen om den rätta läran har med jämna mellanrum varit så okunniga, så intensiva och så känslomässiga att ämnet dogmatik närmast har råkat i vanrykte. I vår tid så har många löst detta genom att helt bortse från sanningen. Kanske har du också hört att det inte finns någon annan sanning än den rent privata uppfattningen. Det finns ingen Gud, det finns ingen synd, ingen mening med livet. Och ändå vill alla tro på något. Jag tycker det är en underlig hållning. För övrigt tycker jag det är nästan imponerande hur nutidsmänniskan lyckas hålla bort de viktiga frågorna. De existentiella frågorna. Varifrån vi kommer, vad som är meningen med livet och vart vi är på väg. Jag hör till och med präster säga att målet inte är det viktiga, det är resan som är det viktiga. Under de klipp som nu ligger framför oss ska jag också visa på några dogmer som är särskilt viktiga och försöka förklara varför de är särskilt viktiga. Men innan vi tar oss an dem ska vi säga någonting om organiserad religion i allmänhet och om trons väsen. Tack för att du tittade så här långt och välkommen igen.